1. 2. Kör! De är iväg till lopp 5, Åkerlund, och vi har mot täten Phoenix, häst nummer 2. Ett skott kommer som andra, sen följer 3 Achilles CV. Och sedan har du väl 4 Alice, Muskelknutten och Teja Pegasus, hästarna 5 och 6. Vi är framme i första kurvan. Och det är 2 Phoenix som har täten och leder då med en par till längder till nummer 1 skott kom. 3 Achilles CV, allt jämt som 3. Sen är det långt ner till nästa häst som är Alice, Muskelknutten och Teja Pegasus i kön. Distansen 2140 meter och vi har dem då på första bortre långsidan med Phoenix i täten nummer 2. Det är fortfarande nummer 1 skott kom som är 2. Närmar sig en aning, det gör nummer 3 Achilles CV. Men nummer 2, Phoenix och Ella Fredriksson i stor ledning. Så närmar sig då nummer 3 Achilles CV upp på utsidan om nummer 1 skott kom. Här följer sedan nummer 4 Alice. Som efter sig har nummer 5 Muskelknutten. Avslutade göras nummer 6 Tejas Pegasus. Vi är på väg fram till 1000 meter och det är Phoenix som har täten. Sen är de sida vid sida då, skott kom och Achilles CV, där den sistnämnda är utvändigt om skott kom. Sen kommer då efter en stor lucka nummer 4 som är Alice, 5 Muskelknutten, Tejas Pegasus häst nummer 6. Tvärv har man travat och den som har ledningen det är nummer 2 Phoenix. Skott kom 2 Achilles CV 3 i nuläget och de närmar sig faktiskt en aning nummer 1 skott kom och 3 Achilles CV. Närmar sig Phoenix som har täten än så länge. De ska igenom den där kurvan, bort långsidan och sista sväng innan vi är hemma. Fram som fjärde häst har vi då nummer 5 Muskelknutten. 4 Alice har släppt Muskelknutten framför sig. Och i täten där händer det saker. Nu är nummer 2 Phoenix tillsammans med 3 som är Achilles CV sida vid sida. Nummer 1 skott kommer blandar sig också i. Här övertar då nummer 3 Achilles CV och Mina Söderlin ledningen på bortre långsidan. Har skaffat sig en par till längder till både då skott kom och Phoenix. Tredje häst respektive andra häst. Sen kommer också 5 Muskelknutten fram här, har gjort ett bra varv nu och närmar sig hela tiden ledaren. Ska passera både 2 och 3 i nuläget om man ska tro att Muskelknuttens fart är bättre än dem. Vi är i sista kurvan alldeles strax. Diskvalificerad häst nummer 4, Alice, med My Sjödin Brunsell. Då är det mycket riktigt så. Det är 5 Muskelknutten och Ronja Lodin Öberg som har passerat de båda vita hästarna. Och är nu jämsides alldeles strax med häst nummer 3 Achilles CV. Nu är Muskelknutten på utsidan om den och sista kurvan handlar om. Och då är Muskelknutten gott gåendes. Han går förbi nummer 3 Achilles CV. Nummer 5 Muskelknutten med Ronja Lodin Öberg på väg att vinna det här loppet. Det handlar om Åkerlund som är rubriken till loppet. 5 Muskelknutten leder i början av upploppet. Ska det vara så att Achilles CV är trött eller kommer han den tillbaka? Det avgör vi ju alldeles strax. Det är strax 100 meter kvar.
Och vi har fortfarande muskelknutten med någon längs till godo till den andra hästen som är nummer tre, Kille CV. Vi har här in mot mål 18-åriga muskelknutten som går mot sin sista säsong. Och till synes också den bästa med tredje årssegen vinner ganska enkelt för Ronny Allodin Öberg. Tvåa mål nummer tre, Kille CV, trea, ett skott kom. Muskelknutten. Fem Åkerlunde vinner nummer fem Muskelknutten med Ronja Lodin Öberg. Ägare är Rickard Rasmus Lodin Öberg och hästen är uppfödd av Börje Carola Johansson Muskelknutten. Då har nummer tre Akilde CV och tre nummer ett skott kom. 5-3-1 diskvalificerad nummer fyra. Sin kelgris Muskelknutten som gör sin sista säsong. Grattis! Tack! Det här var, det var långt fram, men han är stark och rejäl, så 2000 meter är inga problem för han. Nej. Jaha, han är 18 år nu. Det är lite vemodigt, det är sista säsongen. Ja, det är tråkigt, men så är det. Så är livet. Vad ska han göra sen då som pensionär? Kan få ha det gott och bara gå och småfisa lite? Nej, jag vet inte. Kanske rida han lite då och då. Härligt. Han får säkert det jättebra. Han är värd att bli pensionär, eller hur? Ja. Grattis till det här. Nu ska vi se om Tom har tid att ta lite bilder här också. Grattis! Tack! Det är defilering till sjätte loppet om 4 minuter och 20 sekunder. 4:20 kvar.
Knutten älskar att bli fotograferad, så även Ronja Lodin, som segerdefilerar när hon vinner dagens femte lopp, Åkerlunds lopp. Applåder, Ronja Lodin med Muskelknutten. Tre minuter till defilering.